Diaz spelar in bollen i mitten. Här inne finns Zlatan Ibrahimovic som klackar i mål! Det är ett drömmål av Zlatan Ibrahimovic och det är 1-0 PSG. Ja, vad är det för mål han gör? Klackar den bakom ryggen på sig själv. Fjärde målet den här säsongen för Zlatan Ibrahimovic. Och titta på det här. Lukas med det fina förarbetet. Oerhört läckert. Här är ett mål som kommer att vevas om och om igen. Högt upp, han klackar också och får ändå den farten på bollen.